5 av 7 Magnificent Seven-bolag har rapporterat under veckan och fått ett blandat mottagande av marknaden. Men hur har rapporterna egentligen varit? Vilka har stuckit ut? Och hur ser framtidsutsikterna för bolagen ut? Det ska vi prata om med Niklas Lundin som är techförvaltare på Handelsbanken. Varmt välkommen hit. Tack så du. Du, vi ska grotta ner oss mycket i de här rapporterna, men om vi börjar med de här bolagen generellt sett. De har ändå drivit den amerikanska börsen under ett bra tag. Vad skulle du säga om de här bolagens roll för marknaden just nu? Ja, de levererar ju och det var väldigt viktigt för marknaden och även för makrotillväxt. Vi ser en AI-supercykel där investeringarna kommer att öka framöver, vilket är helt otroligt. Efterfrågan på compute är oändligt mer eller mindre och det är något alla bolag uttryckte. Det är kapacitetsproblem. Vi har inga problem med efterfrågan utan det är tillgången på compute, tillgången på kraft också för att driva de här datacenterna som är ett problem. Men underliggande marknaden kommer att gilla det här. Det fanns en risk att marknaden skulle bli besviken, men så är inte fallet. Vi ska prata mer om de där utmaningarna lite senare. Men om vi börjar med rapporten och går igenom dem lite kort en för en. Microsoft till exempel slog förväntningarna även från det här viktiga molntjänsten Azure kom in bättre än väntat. Vad är din kommentar när du har tittat på rapporten? Ja, jättestark rapport. Microsoft är väl förmodligen en av de bolag som sitter bäst till i den här AI-framtiden. Azure levererar en konsensussiffra på 39% tillväxt. Kanske inte så intressant egentligen för det är kapacitetsproblem. Om de hade mer kapacitet skulle de växa ännu snabbare. Men det fanns ett så kallat whisper number som var uppåt 40%, lite högre än det till och med. Så att, lite besvikelse, aktierna gick starkt in i rapporten på grund av OpenAI-annonseringar där man påvisar att man äger en del av OpenAI och så vidare. Så att, det var väl lite travel and arrive kan man väl säga. Men underliggande kanonbra rapport. Sitter lugnt i båten. Man har en god utsikt flera år framåt vad man ska göra med all den här nya kapaciteten som kommer framöver det här. Och det förstår vi alla att vi kommer att använda Copilots i våra Outlooks, i våra Teams och i våra spreads, i våra Excel och så vidare. Så att det är ganska tydligt var de kommer att ta vägen. En vinnare i AI-racet helt klart. Och några som också spår en rätt kraftig ökning av utgifterna här framåt, det var ju Meta som var lite av sorgebarnet på börsen får vi väl säga, backade runt 11% under gårdagen. Vad säger du om den rapporten? Ja, kanonrapport för kvartalet. Det var någonting 24-25% reklamtillväxt. Så att underliggande tillväxten är jättestark. Däremot så har man hamnat lite i, om ni kommer ihåg gamla metaverse-problematiken, att det är inte så tydligt vad deras avkastning på det investerade kapitalet kommer att bli. Och på kolet så sa vdn Zuckerberg att ni måste ha tålamod, ni får lita på mig, det här kommer bli bra. Marknaden gillade inte det riktigt och det är inte bara capex som går upp utan även operativa kostnader ökar också. Och vi har varit igenom det där förut med metaverse och marknaden tyckte att det fanns otydligheter, man är orolig. Trots att det går hur bra som helst det här kvartalet så var man orolig för framtiden. Och det förklarar aktienedgången? Det förklarar aktienedgången och det gör väl också att man kan bli lite tveksam trots att de sitter väldigt bra till i den här AI-matchen så att säga. Men ja, man behöver ha mer information vad man har tänkt sig att investera i, om det är glasögon eller vad det nu kan vara och vilken avkastning och hur man kommer kunna ta betalt för de nya tjänsterna helt enkelt. Alphabet, en annan jätte som släppte siffror, slog förväntningarna. Vad säger du där? Ja, den har ju vänt kan man säga från att ha haft enorma problem med både blivit stämda för antitrust och det är kanske ur världen lite grann just nu och lite längre bak man har haft en enorm oro att deras search, alltså sökmotor Google, att den skulle bli disruptad av de här nya AI-sökmotorerna, vilket förstås händer, men den rädslan visar sig vara överdriven. Man har anpassat den sökmotorn till exempel, du vet du får AI längst upp nu bland söket och Gemini
Gemini, deras AI-sökmotor, har 600 plus användare. Det går rätt bra. Google har en tydlig roadmap. De är så kallad full stack provider. De är med i alla delar av den här utvecklingen, vilket gör att där ser man tydligt var de kommer att ta vägen och vad avkastningen borde kunna bli framöver. Google är väl den som, trots att den har gått starkt in i rapporten, är väl den som den känns väldigt bra just nu. Och aktien steg ungefär 2,5% på rapporten där. Alltså, det är också intressant tycker jag med de här molntjänstlösningarna man pratar om, och i Amazons fall så såg man den snabbaste tillväxten där sedan 2022. Vad har du för kommentar där? Ja, det är intressant. Den har ju gått kanske sämst av alla de här. De har haft nästan en våt filt över sig. För det förra kvartalet så tappade man marknadsandelar inom det här området, det som kallas AWS. Och väldigt låga förväntningar in i rapporten. Dels på grund av att man tappar marknadsandelar, trodde man, och att deras e-handel skulle påverkas av tariffer och annat. Visade sig att ingen av dem var sanna. AWS växte 20%, bättre än vad marknaden trodde, vilket driver upp aktiekursen rejält. Man trodde man skulle ha fortsatta kapacitetsproblem som man hade förra kvartalet. Det har man vill ha mer compute om också förstås. Man satsar ännu mer på capex och på AI. Men den här tillväxten, det verkligen visar att de är att räkna med, och från att ha varit frågasatta så helt plötsligt är de bäst i klassen lite grann igen. Det ser väldigt bra ut, och de har också en reklamsida som har gått starkt. Så att det var bra på alla delar, och man är noga med också att ta ner kostnader. Så att det ser ut som en bra period framöver för Amazon från vad man är superbillig aktie, 21-22 gånger P och sånt där, och har gått väldigt svagt i år. Men det justerar sig idag, tror jag. Det gör det, och om man ändå liksom tittar på de här bolagen som erbjuder de här molntjänsterna, hur skulle du säga att de står sig i konkurrensen? Vad kan vi läsa ut av rapporterna där? Är det någon som du märker av sticker ut åt det bättre hållet? Ja, det är ju de här, ska vi säga, full stack providers. Microsoft och Google ser ju, man vet vad alla kapacitetsproblem. Man investerar enormt mycket förstås för att få mindre kapacitetsproblem. Men de namnen man vet vad de ska göra med de pengarna. Samma sak med Amazon också. Så att Meta känns lite tuffare att se och förstå vad tanken är. Det kommer säkert gå bra, men man känner sig tryggare med Microsoft, och nu även med Amazon. Det är intressant. Det är lite mer turnaround situation på Amazon, men man vill nästan äga alla de här bolagen. De är höga vallgravar, genererar massor med kassa, och det är ingen som kan konkurrera egentligen. Och apropå det ska du få nämna Apple lite kort här också, som släppte siffror. De steg till slut, men iPhone-försäljningen var lite svagare än väntat. Ja, den var lite svagare än väntat. Däremot var services bättre än väntat. Man höjer priserna på alla de här tjänsterna som vi alla har, där vi blir aldrig av med dem. Men framförallt det som gjorde att aktien vände från att gå ner först och sen gå upp, det var deras förväntning om en väldigt stark nästa kvartal, julhandel kan man väl kalla det, där de nya telefonerna då, iPhone 17 Air, kommer att, det ser ut som det var bara 2 veckor av den försäljningen det här kvartalet, men man var väldigt övertygande under när man pratade på rapportsamtalet efteråt. Så det är deras outlook som är väldigt starkt när det gäller försäljning av iPhone, som fick aktien att vända upp från att först handla ner lite grann. Ser väldigt starkt ut, bra kapitalallokering,
Det är klart att den är i dyraste laget, ganska mycket inprisat i det här redan och man växer ju faktiskt lite sämre än vad de andra gör och har inte den här AI-exponeringen av att investera så hårt som de andra gör, utan man är lite laggard, lite sitter och väntar och ser. Det kommer vara en viktig komponent här. Men när vi ändå pratar om AI-satsningar, för det känns ju ändå som att det fortfarande är den gemensamma nämnaren här för de flesta av bolagen. Vi förstår att det handlar om miljardinvesteringar, men kan man vara säker på att de här investeringarna kommer att betala sig så att säga? Ja, det är inte alla. Det är ju många som är med här och bettar så att säga. Men som sagt, för de här stora plattformsbolagen, om vi kallar det Microsoft, Google, så kan man känna sig ganska trygg i att de får avkastning på det här. Och de har ju redan framtida RPO som det kallar, kontrakt framöver. Så den här kapaciteten som kommer online, den kommer att ha efterfrågan. Det är inget problem med efterfrågan överhuvudtaget. Efterfrågan på det som kallas compute är närmast oändlig och den kommer ju bara öka framöver när vi mer och mer kommer använda AI som en vanlig del av vår vardag. Precis som du använder el eller internet så kommer det vara en del av vardagen och det kommer förändra väldigt mycket arbetsprocesser. Allting kommer bli mer personligt. Du ställer inte en fråga till en sökmotor och får ett generellt svar, utan du får ett utifrån ditt personliga perspektiv, vilket förändrar ganska mycket som konsument till exempel. Men även för företag kommer det ju påverka. Men när vi ser den här efterfrågan då, hur realistiskt är det att bolagen kommer kunna leverera på det här? Jag tycker det är ganska realistiskt som sagt. Det här är inte, skillnad mot 2000, då hade vi väldigt mycket tillgång och kanske inte tillräckligt med efterfrågan. Man la en massa fibernätverk i marken, det som kallas dark fiber, som fortfarande ligger delvis oanvänt. Men här är det inte fråga om att efterfrågan är dålig, utan det är bara tillgången och några av flaskhalsarna, det är ju kraft till exempel. Och man måste använda GPU-erna, de här datacentren, mer effektivt. Så att den här utbyggnaden av hackar och spadar för AI-infrastrukturen, den är fortfarande väldigt tidig. Vi har bara hållit på i 3 år. Man glömmer det. Så kan man säga någonting om vilket av de här bolagen som kan gynnas mest av det här? I princip alla skulle jag säga på ena eller andra sättet. För vi börjar med att bygga det här infrastrukturen nu och det kommer ju rulla över och ge möjlighet till massa nya tjänster som vi inte riktigt vet vad de är just nu. Men det i sin tur kommer ju göra att du behöver bygga ut infrastrukturen ännu mer. Väldigt likt när vi fick en minidator i fickan, iPhones till exempel. Så det är en form av infrastruktur som gjorde att det skapade en efterfrågan som gjorde att du var tvungen att uppgradera till 3G, 4G, 5G och så vidare. Och nya telefoner, likadant här. Så att det här är... Det som är intressant är väl att den här att tillgången på GPUer och el gör att du kan inte bygga det så snabbt som du vill, vilket gör att du förmodligen förlänger den här cykeln på utbyggnaden av det här. Det är nog min reflektion just nu. Vi gick in i det här året och trodde kanske är vi på en peak capex nu, men med de här nya rapporterna i ryggen så ser man ju att 26-27 kommer att växa lika snabbt igen. Och det är ju siffror vi aldrig sett förut. Nej. Det är enorma tal. Och mitt i det här sitter ju OpenAI och ChatGPT, de har 700-800 000 kunder. Inte tusen, miljoner kunder. Så att det går fort. Det går väldigt fort. Och då avslutningsvis, vi ser ju den här megatrenden. Om vi tittar på hur bolagen då har utvecklat sig på börsen, kan man tolka den här trenden som att vi kommer se ordentliga uppsidor här också? Och i vilket fall, vilket bolag ser du störst potential i? Det är alltid en bra fråga. Vem vet? Google känns bra. Över lång tid så tycker jag Microsoft ser bra ut. Amazon efter den här rapporten borde kunna studsa upp. Jag tycker att det kan vara lite dags för de här namnen för att det är väldigt många mindre olönsamma bolag som så att säga har gått väldigt bra sista par månaderna, drivet av lägre räntor och drivet av efterfrågan på kraft, drivet av bättre nätverk.
Och det finns en del, ska vi kalla dem, längst ut på riskkurvan, högbeta-namn som kanske har rusat en del och det är en form av en bubbla. Men de här i det perspektivet är ju ganska defensiva. De har hög så kallad moat. Kommer ju självklart finnas kvar och det är nästan en existentiell fråga för de här företagen att fortsätta att investera. Och i ryggen har de då också en administration som är väldigt positiv. De vill vinna det här racet mot Kina. Så att du har väldigt många komponenter för att de här bolagen ska fortsätta att gå väldigt bra. Och de finansierar det här med eget kassaflöde mer eller mindre. Nu såg vi för sig Meta ta upp ett lån för att kunna fortsätta den här utbyggnaden. Men Meta lite mer tveksamt. Jätteintressant samtal. Stort tack för att du kunde komma hit, Niklas Lundin. Tack ska du ha.